Vad ska vi göra nu när hjältarna sviker? Sugs upp av etablissemanget och kablas ut. När idolerna korrumperas och de tuffaste grabbarna viker. Och när inte en stålmannen längre är som förut. Vad ska vi göra nu när självaste solen känns sval? Och när Höglund har blivit gammal och sentimental. Vad ska vi göra nu när drömmarna svartnar? När de som skulle visa vägen har tappat kompassen. När den fränaste vänstersnubben har supit ner sig. Och klassens helgon har billigt rödvin i kassen. Vad ska vi göra nu när vapenvägran är militär? Och när Höglund har blivit gammal och reaktionär. Vad ska vi göra nu när ingenting stämmer? När alla smarta teorier har kommit på skam. Vad ska vi ha för skor när till och med strumporna klämmer? Vem ska vi tro på när vargen är from som ett lamm? Vad ska vi göra nu i den yttersta tiden? När Höglund har blivit gammal och högervriden. Vad ska vi göra nu när visionerna rasar? När arbetarklassen sviker och röstar fel. När verkligheten gör narr av profeter och gudar. När gummisnodden har kallnat och blivit stel. Vad ska vi göra när inget i hela världen är sant? Och när Höglund har blivit gammal och ointressant. Vad ska jag göra när otillfredsställelsen trycker? När magen är full av cancer och jag ska dö. Nu måste jag själv räkna ut vad det är jag tycker. Jävlar anamma, måste jag tänka själv. Vad ska jag göra om jag nu inte ger upp? Nu när Höglund är gammal och vägrar att ställa upp. Yeah.
skit jag är. Så startar ett väg. Ska spela mera risigt. Nej, så här ska det vara. Illa, illa, jag mår illa.
då får finska systrar inte kan stå stilla. När jag ser Orup upp i mässan fria till Sofia, mår jag riktigt illa. Jag mår illa då Lotta Engberg står i rapset vid sin villa. Och att se Körberg överlägset gesa med pudrad näsa får mig att må illa. Jag mår illa när arga sarga visar upp sin franska frilla. Och när sen Henning gör schlagerdebut, då går min gräns för varje.